Utvecklingen inom hudvårdsteknologin går framåt och nu kan vi ta hand om vår hud på ett sätt som aldrig tidigare varit möjligt. Både Hollywoodkändisar och professionella makeupartister använder sig av dessa framsteg för att förbättra och föryngra utseendet. Och nu finns deras hemligheter tillgängliga även för dig. Hur gör man då för att få rynkorna att försvinna som genom ett trollslag? Helt utan vare sig operationer eller injektioner. Hemligheten är ROX, en antirynkgel som på under en minut temporärt döljer spår av åldrande och ger hyn runt dina ögon en ungdomlig lyster igen. ROX är skönhetsgenombrottet du har väntat på. Denna antirynkgel är inte som andra krämer. Du behöver inte vänta i månader på att få resultat, utan på mindre än en minut kan du se vilken fantastisk effekt ROX har på din hud. Se bara hur ROX verkar få tiden att gå baklänges och kan få dig att se upp till 10 år yngre ut. Området kring ögonen är alltid det första som åldras. Men nu finns det äntligen en möjlighet att slippa rynkor och få resultat som dessa varje dag. Eva hade påsar under ögonen och de förvandlades på under en minut. Och Dianes rynkor försvann mitt framför ögonen på henne. Så här enkelt är det. Applicera en droppe ROX antirynkgel kring ögonen och se själv den dramatiska förändringen. ROX baseras på principen 3 produkter i 1. Den är unik, högeffektiv och har dessutom genomgått oberoende tester som visar att ROX temporärt reducerar de 3 huvudsakliga tecknen på åldrande. Rynkor, påsar och svullnad under ögonen samt mörka ringar kring ögonen. ROX är otroligt lättanvänd. Se själv vilka resultat som helt vanliga människor uppnått med hjälp av ROX antirynkgel. Oavsett vilket problem du kämpar med kring ögonen så kan ROX hjälpa dig att se flera år yngre ut inom loppet av en minut. En enda droppe ger dig resultat som varar upp till 10 timmar. Så varför vänta längre när du kan föryngra ditt utseende på ett ögonblick?